Is a semi digital relayed driver and elevator built by Magnusson in 2002, I think. As always, there's always people from the mall going up. Två är vi på. Va? Två är vi på. Jaha, det blir den där trean då. Ja. Vi kommer inte till ja. Vad är det? Men vi åkte ju upp till tre. Vi åkte upp till tre. Vi har ett nytt försök. Allt i hissen upp nu. Nej, jag ville bara säga hej. Jag tänkte att du hade lunch kanske och så tyckte jag att det var en jättebra idé att ringa upp. Men du var ju jättebusy. Mm. It's a miracle. It's a Christmas miracle.